på morgonen trängde en främmande marinenhet och ett flygspaningsförband in på svenskt territorium utanför ostkusten. När de trots varningar inte vände, öppnade vårt kustförsvar eld. Och i det läget ringer ÖB statsministern. Jag har konstaterat att jag har ju mina instruktioner. Är det någon ändring som du vill göra med anledning av det jag nu har berättat för dig?
Och det var då jag sa till honom, efter några sekunders eftertanke, håll gränsen. Det var allvar. Det kunde bli krig alltså. Om de skulle brytas in. Det skulle bli stridshandlingar. Jag vill inte säga krig. Men det skulle bli stridshandlingar om de skulle ta sig över territorialgränsen.